Många stavar i det här, men idag ska vi kolla lite vad för huvudbonad det här. Du har en grön hjälm där. Den, om du går i gräset så ser man inte dig. Nej, det är skönt. Du vill inte ligga själv där. Ja. Och en svart hjälm, ja. Ja, du kör svart åkare här tillsammans med Einar där. Ja. Extrem. Ja, det är bra. Med hjälm. Med hjälm. Ja, och det ska man ha egentligen. Peter har någon jävla skogshuggarhjälm. Nej, den här kan jag fortsätta på med när vattnet inte har frusit längre. Ja, just det. För att den här paddlar jag i också, vet du. Okej, du har bra skärm har du där också. Jajamän. Det sitter fast. Och kolla här då. Hipstergänget har utökat sig. Visst. Ja. Idag har de två. Ja, så är det som inte riktigt var med på bild där. Men han också kör med hjälmarna. Lyser där ifall det skulle plötsligt bli mörkt där. Så vet man ju inte. Men... Tack. Och så sen... väldigt mycket hjälm. En hjälm till. Ja, det är majoriteten av hjälm här. Men vi är i varje fall två som har keps idag. Så att det kanske vi får se imorgon. Det är vi tre. Och där, nu har det kommit till en till. Men det var... Vi tar en gammal hel diskoffruva, vad härligt. Men som vanligt så hälsar vi till dem där hemma som inte hade möjlighet. Ifrån TV444 ute på Antvarden, norr om Överum. Hej!